Hej, då tar vi genomgång på randvinklar och jobbar med cirklar. För att jobba med detta avsnitt så behöver vi något som kallas för medelpunktsvinklar och randvinklar i en cirkel. Vi ska kika lite på vad de innebär. Här har jag ritat en cirkel och här har vi en helt vanlig radie. Och ifall att jag drar ytterligare en radie mellan de här två punkterna här, så hoppas jag att ni håller med om att vi kan se vad vi får för vinkel mellan de här två radierna. Och den här vinkeln sitter ju vid medelpunkten av cirkeln, så det vi kallar det för en medelpunktsvinkel. Och ifall vi tar tag i punkten E här och flyttar på den, så ser ni att vinkeln självklart blir större eller mindre. Om vi då har ytterligare en punkt på cirkeln. Vi tar den här och så drar vi en linje här och en linje här. Den här typen av linjer som inte har med medelpunkten att göra, de kallar vi för kordor. Så här har vi dragit två stycken. Och notera här hur vi tog från de här två punkterna till en ny tredje punkt här, och alla de tre punkterna ligger ju på cirkelns rand. Och ifall att vi jobbar med den här vinkeln här, så kallar man den för en randvinkel eftersom den hänger ihop med cirkelns rand. Och grejen med den här figuren här nu, det är ju att både medelpunktsvinkeln och randvinkeln sitter fast här i samma två punkter, D och E. Och har vi en sån här figur, då kan vi kika lite här på vilka samband vi får. Om vi kan få tag i punkten där, ja. Så säg till exempel att vi gör en medelpunktsvinkel på så nära 100 grader som vi kan där. Ser ni ju att randvinkeln då blir väldigt nära 50 grader. Och ifall att vi försöker göra en medelpunktsvinkel så nära 90 grader här som möjligt, så ser ni att den blir 45,14. Om vi gör en medelpunktsvinkel på 25 grader, där ungefär, så ser ni att den blir 12. Nu får jag inte riktigt exakt decimaler här då. Men det sambandet som man ser, medelpunktsvinkel på 10 grader här. Oops. Väldigt nära i alla fall. Om ni kanske ser här när vi drar, så finns det ett samband mellan storleken på randvinkeln och medelpunktsvinkeln. Tar 120 grader om vi försöker få det så nära som möjligt här. Så randvinkeln är alltid hälften så stor som medelpunktsvinkeln. Eller om man säger tvärtom, medelpunktsvinkeln är alltid dubbelt så stor som randvinkeln. Och där har ni ert formelblad. Om ni tittar på sidan 4 i det, så finns det något som heter randvinkelsatsen. Och det här är alltså något som man geometriskt och algebraiskt kan jobba med att bevisa, att det blir alltid så här att medelpunktsvinkeln är dubbelt så stor som randvinkeln. Alltså tar man randvinkeln gånger 2, så får man medelpunktsvinkeln. Så den satsen har ni, så den kan ni ju alltid använda. Och det här kan man ju då utnyttja här för att lösa diverse uppgifter. Och jag tänkte ta uppgift 3129. För den kan ju se lite förvirrande ut. Och där har vi ju en figur som ser ut i något i den här stilen. Där har vi ett x, där har vi ett y. Vi har 23 grader. Och vi har 55 grader. Och den här figuren ser ju inte alls ut som den här som vi jobbar med i GeoGebra. För det första har vi ju ingen medelpunktsvinkel här. Men om vi tar och ritar in den,
Nu låtsas vi att medelpunkten är precis här. Och den här punkten och den här punkten kommer ju vara tämligen viktiga i detta. Så nu har jag ritat in här en medelpunktsvinkel. Så det här gäller ju lika bra ifall att det är tippat på sidan. Och då ser vi att, ni får ju se i boken, det här ligger ju fint på linjen här naturligtvis. Att vi har en randvinkel som sitter ihop med de här två punkterna. Och ytterligare en randvinkel som sitter ihop med de punkterna. Och då betyder det att den här randvinkeln är ju hälften så stor som sin medelpunktsvinkel. Men det är ju den här randvinkeln också. Så då måste de vara lika stora. Det betyder alltså att y måste vara 55 grader. Och ifall vi tittar åt andra hållet. Så vi tänker att okej, vi hade vår medelpunkt här. Vi gör en... Ups. Det är typ snyggt. Så att vi gör en medelpunktsvinkel åt det här hållet. Då har vi ju en randvinkel här och en randvinkel här. Som båda sitter fast på den här medelpunktsvinkeln. Och eftersom randvinkeln alltid ska vara hälften så stor och den är 23 här. Och det här också är en randvinkel till den här medelpunktsvinkeln. Så måste x vara 23 grader. Så det är svaret. Och i era lösningar ska ni alltid motivera vad för satser som ni använder. Så här skulle vi ju egentligen först ha förtydligat och skrivit randvinkelsatsen. Ger. Det räcker som motivering i en sån figur. Sen får det här till följd att man kan jobba med olika fyrhörningar inskrivna i cirklar också. Så tänkte om vi tittar på uppgift 3130. Nu har jag vridit lite grann på den här. Men om vi kallar den här för x där. Så om vi ritar in medelpunkten på cirkeln, den kanske är där till exempel. Så det vi nu vet, om vi bara prickar in de här linjerna. Så om vi har en medelpunktsvinkel där. Så hänger det här ju ihop att den här medelpunktsvinkeln, den måste ju vara 2x då. Och ifall att vi tittar åt andra hållet, om vi tar och ritar det med rött här, så det här är andra delen i fyrhörningen. Så har vi ju dess randvinkel här och då var den 70 grader. Det blir inte exakt som i boken, men det är modeller utav detta. Och då måste ju den här medelpunktsvinkeln här vara 140 grader. Och båda de här två medelpunktsvinklarna tillsammans är ju 360, för det är ju ett helt varv. Och vi vet att randvinklar alltid är hälften så stora som sina medelpunktsvinklar. Så det här medför att den här vinkeln x plus vinkeln 70 grader tillsammans måste bli 180. Eftersom medelpunktsvinklarna tillsammans... Så här kan vi återigen skriva randvinkelsatsen ger. Vi vet att 2x plus 140 grader ska vara 360 grader. Och vi kan också se att x plus 70 grader måste vara 180 grader. Och den här ekvationen är ju ganska behaglig att lösa. Tar vi minus 70, minus 70 på båda sidor. Och så får vi fram att x då är 110 grader.
Och så gör man på precis motsvarande sätt då för en fast tvärtom där då. Att vi tittar på den här vinkeln och den här vinkeln. Och jag kan ju sudda bort det här som jag ritat emellan här då. Vi tar tillbaks den här linjerna. Så. Och så tittar vi istället åt det här hållet. Härifrån. Medelpunkten har vi ju där. Så om vi tittar på medelpunktsvinkeln. Ja, men låtsas att den är rak. Så har vi en jättefin medelpunktsvinkel här. Och eftersom vi visste att vi kallar den här för Y. Och sen så hade vi ju på den här sidan. Här ska vi se. Där, och den skulle vara 115 grader. Så vet vi ju att den här medelpunktsvinkeln då blir, så att det här stämmer ju verkligen inte i figuren. Den där ser ju inte ut som 115 och den här ser ju verkligen inte ut som 230 då, som den måste vara enligt randvinkelsatsen. Och på den där sidan så blir ju den 2y. Men vi vet här att eftersom de två medelpunktsvinklarna tillsammans är ett varv, alltså 360, så har vi 230 grader plus 2y är 360 grader. Och då får vi till följd att randvinklarna som ska vara hälften så stora, då har vi 115 grader plus y, så är det 180 grader. Och då löser vi den här ekvationen, tar minus 115 på båda sidor, och då får vi ju att vi får ett y på 100 som då blir 65 grader. Så då har vi vårt x och vårt y där på den vägen. Så där kan man använda randvinkelsatsen. Då avslutar vi den genomgången.